Ja, kära vänner. Thank God it's Friday. Och inte vilken fredag som helst precis. Det är turbulent. Det är en fantastisk tid. Vilken utveckling kan man säga. Ja, det är otroligt att se vad som händer i vår omvärld och i vårt eget land. Och det gäller som sagt att hänga på här nu. Det kommer omvälvande tider. Det kommer självbildsrevision big time för svenskt vidkommande. Det går inte att stoppa utvecklingen. Det ökar betänkligt. Vi passerar nu över krönet och i en del sammanhang och ur vissa perspektiv så börjar det accelerera betänkligt. Så nu gäller det att tänka efter. Att vara eftertänksam. Att mäta. Vad egentligen är det för någonting som jag ser? Hur ser jag på det här? Vad känner jag? Är min bild av verkligheten relevant? Eller beskriver den kanske någonting som är rätt så mycket en fantasi? Ja, det gäller att tänka till här och nu. Det är det här handlar om. Det handlar om att individen ska utvecklas så att samhället kan utvecklas. Vi skriver den 17 december 2021. Och som sagt, det är fredag. Och då är det dags för ett fredagsmys. Ja, det är ju många saker som kommer upp och några saker tycks ha stannat. En sak som verkar väldigt tyst om i det här, det är det här med Glenn Maxwell. Det är inte så mycket som sägs. Det är konstigt. Varför är det så tyst? Varför är det så tyst? Ja, det kanske ska koordineras i tid och rum med någonting annat, eftersom det kan vara så att det sitter ihop med annat. Kanske. Man funderar lite på det där faktiskt. Men som vanligt, ni är så jävla bra alltså. Det är fantastiskt. Vilken... Ni är ju roliga. Ja, och nu är ja, det dryper helt enkelt svavelsyra om kommentarerna. Det är helt otroligt roligt. Man garvar ju allt som ofta, skulle jag vilja påstå. Det är ju skojigt här. Ja, se vad man lite språkbehandling kan göra för tillvaron och förståelsen. Det är inte så dåligt helt enkelt, så många plägar uttryck att de tycker att det är, och de skriver, vill hellre skriv enkelt, va, det är dunkelt sagda, är det dunkelt tänkta, undrar varför de säger så. För de inte förstår kanske någon, eller är det något annat som ligger bakom? Ja, det får man ju ta ställning till själv, hur som helst alltså. Ni ska ha det största och tack såklart, alltså som alltid, och tack för alla gåvor på Swish och Patreon, och tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se, och tack för att ni hakar på telegramtjänsten, och det är fantastiskt att vara med om det här helt enkelt och göra det här tillsammans, och det är ju det som krävs, att vi gör det här tillsammans. Det går liksom inte, ja, som många säger, du måste ju ta med dem som, ja, förstå minst först. Ja, då kanske vi inte kommer så långt. Alltså, det är nog kanske inte någon jättebra idé på det viset. Men ja, det här är ju för jävla roligt helt enkelt. Och i och med att det är så tyst om Maxwell så kanske det inte fanns några mer sådana här hållhaksprylar eller vad man ska kalla det för. Och det där är ju liksom ett, så att säga, eller en genre eller vad vi ska kalla det för, det här med yngre kvinnor då till exempel, och ja, sen finns det ju små pojkar, men det är mer, det är skitigare och skitigare då, om man kan säga så här alltså. Men nu helt plötsligt så dyker då en donna som heter Holly Madison upp, och då har hon en ganska playboy bunny, och det där med playboy och det där, alltså det är ju gammalt, det har hållit på väldigt länge alltså.
Det är väldigt länge, ja. Och det är ju så trots allt, alltså det går ju att ta kvinnan, ja, ur horeriet, men det är ingen kvinna som är fullkomlig, inte ens jungfru Maria, va, som har någon anledning för att bli, så att säga, ja, oskuld som förstföderska. Det var ju fantastiskt gjort, helt enkelt. Mm. Det är som sagt inte lika lätt att dra horan ur kvinnan, om man ska använda den skrivningen då, bara för att måla lite. Mm. Det är inga kvinnor som är fullkomliga heller. Lika lite som männen faktiskt. Och det kanske man ska ha någon form av acceptans för, om man ska komma vidare tillsammans speciellt. Det är nog lika fel med kvinnor som tror sig för mer moraliskt än, ja, män då. Det kanske inte är någon lyckad utgångspunkt. Alltså ärlighet är rätt fint alltså. Och ja, det är väl så alltså. Det visar sig hur som helst när Holly Madison då, hon har ju levt i det där Playboy Mansion under ett antal år då. Mm, men det var ju konstiga förhållningsregler i det där. Mm, jag vet, det kanske visar sig att det har varit lite mer också. För det är ju som sagt en... De fick ju inte gå ut på nätterna och man var inte så förtjust i det där med sexuella verksamheter på sidan och sådär. Och det kan ju vara en anledning till det naturligtvis. En anledning kan ju vara till exempel att det inte ska tas några andra bilder än de han tar. Eller sådär. Så kan man ju tänka sig. De stannar där liksom. Mm. Inte hålla på och snaska på utsidan, utan det är nog förbehållet de som kommer som gäster, skulle man kunna misstänka, va? Och de kommer ju inte gola ner varandra i brårasket de där, för de är ju trots allt där för att de vill bli kända och berömda i den här tidningen. Ett annat sätt att bygga ett sånt här system på, helt enkelt. Det kan ju vara lite bra att minnas i det här. Det finns ju så att säga olika schatteringar i det här. Allt behöver ju inte vara som på Horis, alltså Malmskillnadsgatan då, med den här Denise som hormamma då, då. Och det är liksom tandlösa människor ifrån alla möjliga världsdelar. Så där som, det kan man säga, det är ju ännu en annan nivå i de här sammanhangen. Och det är nog en och annan torsk som inte har fattat att den är fotograferad, om vi säger som så då. Ja, det är ju liksom så. Det är ju lite nattvärden det handlar om i Stockholm då, till exempel. Ja, i andra städer så är det kanske inte lika vanligt med sånt där, eftersom, även om det förekommer naturligtvis, så ja, det är ju trots allt så att det göms lite bättre bland fler människor. Så är det ju också. Så det kan man ju tänka på i såna här tider. Nu är det jul igen då, sådär. Och det här har ju varit en succé naturligtvis med justitieombudsmannen och de här namnlisterna, va? Och det där kan man ju säga en massa saker om då. Och det är ju inte så att det här rättssystemet är skapat utan en anledning. Det är ju bara det att människor i allmänhet, och speciellt de här som håller på med namninsamlingar och grejer, tycks ha missuppfattat det där syftet bakom rättssystemet rätt så rejält då. Och jag har inte klagat så mycket på det där, men man får nästan vara lite sådär. Om du är den nationella säkerhetsrådgivaren till den amerikanske presidenten, dyker upp här och säger att det handlar ju faktiskt om det svenska rättssystemet, inte så mycket om den här killen, rapsångaren där. Och han har liksom ingen stor grej, han är ingen stor grej i det här alltså. Och ja, A$AP Rocky i all ära, men det här är lite större alltså än en liten musikant då som... Ja, visserligen var han ju på den kriminalvården och hela det där också, och gjorde massa, så att säga, signalverkan sådär. Men man får tänka sig för lite grann här nu i de här sammanhangen. Och jag delade väl någonting i samband med det där att de la ner de här 10 000 anmälningarna. Och det finns ju naturligtvis ingen riktig rättslig grund för att göra. De har ju på fötterna när de håller på så här. Och det är ju en sån grej som måste man tänka på. Det här systemet är gjort för det alltså. Det går inte att tro att man kan använda det här systemet mot sig själv på det viset. Det kan gå i vissa delar, men definitivt inte när det så att säga blir kritiskt. Det går inte. En myndighet kommer till exempel inte fälla en annan myndighet så. Det finns ju inte en chans alltså. Och bara för att göra det här lite mer, så att säga, illustrativt, eller göra en bild, skapa en optik och så vidare, så människor förstår att det här måste man ju reagera på nu. Det är något fel på själva systemet. Och det är kanske inte någon stor
idé att försöka överpröva det här, även om det är fortfarande en möjlig väg att gå då på något sätt. Men ändå känns det som att jag vet inte liksom, det måste nog tas tag i det här från grunden. Vi kan nog inte riktigt ha det här systemet riktigt, alltså på det viset. Vi kanske skulle ha republiken då, men vi ska nog inte ha republikanska föreningen inblandad i det där. Det får man tänka efter. Då får man inse att när Birgitta Olssons politiska sekreterare där blev generalsekreterare för republikanska föreningen. Ja, som för övrigt hade den goda smaken att utse mig till en av årets opinionsbildare en gång i tiden. Det ångrar de nog idag. Ja. Var vid jag, när jag såg den där lilla utnämningen, då tyckte jag att det var väl lite speciellt ändå, va, kanske. Ja, heliga Birgitta var ju ett helgon som sagt, och den glorian, den blev vad den blev. Den försvann helt och hållet, den började inte ens bara sitta på snedden. Hur som helst, man väljer nu alltså att höja lönerna för justitieombudsmännen här nu. Då för den här, en höjning med 3400 kronor i månaden för den här stjärnan som uttalas i pressen om att handla ner de här. Samt 3200 kronor för övriga tre ombudsmän. Och det är naturligtvis en succé opinionsbildningsmässigt. Det kommer ju alla som fick sin anmälan nedlagd där, de kommer ju glädjas nog ofantligt åt det här tilltaget. Och har man sett, det är precis meningen. Alla gillar varandra i det här landet sådär, så att det är god jul på oss helt enkelt. Och det är ju lite eljest sådär alltså, och han vill ju naturligtvis inte angripa i riksdagen, och det är heller inte hans uppgift. Men, och det är ju lite av det här att vi måste ju liksom veta lite vad vi håller på med innan vi ger oss ut på sådana här små upptåg. Va? Men det är ju såklart, det är ju ett sedelärande och pedagogiskt exempel. Det där var inget smart, alltså det hade inte tänkt still ordentligt här. Va? Och vän av ordning undrar ju naturligtvis de här juristerna som har varit inblandade i de här sakerna. Hur tänkte de då? Det finns ju alltid den möjligheten att de faktiskt har gjort det här med uppsåt, alltså så tillvida att de till och med har varit ute efter den här opinionsbildningseffekten och kanske har vetat om att det skulle gå just så här. Annars är de helt värdelösa jurister. Det måste man ju förstå nu i det här läget. Annars så är man illa ute. Det hajar man. Det hajar ni lätt. Så enkelt är det. Ja, men det var ju lite kul det där att de får löneförhöjning för att lägga ner de här som aldrig kommit in så mycket anmälningar alltså. Och då väljer de att lägga ner rakt av. Det hade de ju så här rättslig grund för att göra såklart. Det är inte mycket att snacka om sådär. Men frågan är de här juristerna som ändå var inblandade i det här. Ja, vad tänkte de? Är det här planerat? Eller inte planerat? Det är ju det som är frågan. Jag skulle säga att det är planerat. Faktiskt. Och sen är det naturligtvis rätt många som kommer bli sura för att bli lurade då i det här. Ja, men det är som sagt ett pedagogiskt exempel. Folk fattar ju att det här är ju inte bra. Det är det ju. Men måste göra någonting åt det också. Men det kommer inte gå genom att rätta till det här genom att använda det befintliga systemet i den meningen. Och jag menar KU och de här grejerna med prickar och de skulle ju egentligen, de som hamnade, de skulle se ut som de har röda hund egentligen. Om det vore någonting med den. Det blir ju ingenting. Man behöver ju inte ens dyka upp som moddan efter sina affärer. Ja, samma moddan som ingiftsläkt med Jennifer Granholm och så vidare och så vidare och så vidare. Ja, men det här kan ju. Så det är liksom, det är piece of cake numera. Jaha, och andra tillvägagångssätt är ju tillämpliga i andra länder då, som vi har sagt alltid, att det här är ju form av så att säga kultursocial anpassning då. Och i Latinamerika som har haft en extremt pressad situation från den djupa statens sida som kontrollerar alltså telekominfrastruktur och kraftförsörjning och naturresursutvinning och allting alltså. De har ju haft rätt livlig politik skulle man kunna säga. Ja, sen i slutet på 60-talet när det började koka ordentligt då. Och sen framförallt 70-talet var ju den här katastrofen där med militärkupper och så vidare orkestrerade av den djupa staten.
Ja, och de här fotavtrycken, de ser vi ju liksom hur tydligt som helst nu. Vem är det som har gjort vad i de här sammanhangen? Det är inte så mycket att diskutera om i den meningen. Det är vad det är bara. Och många ser det nu. Men här, den nuvarande mannen vid ratten där nere då, Bolsonaro, han tycker man ska då, ja, exponera då de här tjänstemännen då som har godkänt covid-vaccin för barn. Och ja, det kan man ju säga alltså. Men å andra sidan kan man ju säga att det där är ju en ganska stark uppmuntran för de som faktiskt har fortfarande en del rent mjöl kvar i påsen helt enkelt. Och faktiskt säga ifrån och ställa sig upp liksom, och kanske först kanske erkänna sina egna fel och brister i sammanhanget då, så att säga, och göra avbön för det genom att göra så då. Och sen sälja ut så mycket man bara kan, va? Och där finns det ju en brytpunkt. En del kan ju faktiskt inte göra det, utan de måste köra in i kaklet, som jag har sagt tidigare. Och andra har ju faktiskt en möjlighet att välja väg nu, och det är nu alltså. När den här typen av uppmuntrande visselblåsning börjar. Jag menar, är det någon som har fått en barn som har dött då i det här? Eller skadat sig? Då är ju liksom, ja, då blir det öga för öga och tand för tand, väl, ganska lätt. Och det är ju ingenting som, det är inte tillämpligt här. Där är det uppenbarligen ett annat sånt socialpsykologiskt klimat som gör gällande att det är de medel som står till buds liksom. Ja. Men som sagt, det är ju bra med en passiviserad befolkning, eller passiviserad befolkning ur några perspektiv faktiskt, det är det ju. Det går bättre om man är lugnare och tänker mer än om man rusar med känslorna. Så är det. Jaha. Vi kör på samma metodval som förra gången. Vi går baklängs från idag, tänkte jag. Sådär, för det är lite trevligt. Och elkrisen, den är ju ett bedrövligt tillstånd, kan man ju tycka. Men det är som sagt, det handlar om optik. Det handlar om att människor ska förstå. Vad är den här jävla elmarknaden för någon konstig historia? Ju mer, så att säga, el det går åt, desto dyrare blir den. Okej. Varför då? Ja, givetvis är det lätta svaret. Det är ju därför att det är enskilda vinstmaximeringsintressen som har fingrarna på. De kan höja priset, och då gör de det. Men är det det som är bäst för samhället, tror? Eller är det inte så bra för samhället alls, kanske? Det kan man ju faktiskt säga. Och ja, det är, i andra länder då så har man då valt att stötta medborgarna i det här. Det gör man inte här. Ja, det kan man ju undra varför. Vem är det som reglerar den här elen då, så att säga? Vem är det som styr kraftförsörjningen, systemet alltså? Det är en och samma part som vanligt. Det är väl i ganska stora delar av Örebro län, höll jag på att säga, men hela Skandinavien och nere över Baltikum, och i massa länder finns det ABB helt enkelt. Har det någonting med saken att göra? Kan någon annan se egentligen hur det här fungerar? Eller är det företagshemligheter man tror? Det kan man tro. Man får inte gå in och pillra i deras styrsystem. Det är alldeles, alldeles säkert. Ja, om de kontrollerar kraftförsörjningen i stort sett i hela världen, är det dåligt eller bra för alla utom dem då? Det kan ju vara på det ena eller andra sättet helt enkelt. Det finns två sätt. Inte fler. Ja, och 20 medlemsstater har vidtagit eller planerar att vidta åtgärder, ofta inriktade på mildra effekterna för de mest sårbara människorna, småföretagen och de energiintensiva industrierna, skriver EU-kommissionen. Och det kan man ju säga så här. Länderna har satt in prissatt skatt, tillfälliga skattelättnader för sårbara energikonsumenter och andra subventioner. Och ja, medlemsländerna kan vidta de åtgärderna den här vintern, säger Tom McPie heter han, talesperson för energifrågor hos EU-kommissionen. Inom reglerna som finns sett till energimarknaden finns rader av medlemsländer
eller det finns en rad saker medlemsländerna kan göra för att hjälpa företag och konsumenter. Vi har förklarat för medlemsländerna vad de kan göra, fortsätter han. Och i Sverige har vi liksom en mera återhållsam entusiasm till det här av förklarliga skäl då, eftersom visar sig utgör någon form av epicentrum för den här typen av hantering. Och ja, man måste fundera på vad som är mest träffsäkert som når grupperna som drabbas i det här. Och det säger då den jättekloke Mikael Damberg. Och det kan man ju säga är lite, ja, han är inte så entusiastisk. Alltså han är återhållsamt positiv skulle vi kunna säga. Och ja, det är, ja, av någon anledning. Och vad kan det vara? Ja, det går ju liksom inte att göra som i andra länder helt enkelt. Då spricker det här. Trovärdighetsmässigt. Det är förtroendet för systemet som gäller här alltså. Och det bygger på optiken. Det gör det. Vad då liksom sänka skatterna? Varför har man inte kunnat göra det innan då? Om det går bra nu. Eller är det någonting som kommer stanna som en konsekvens av det här? Några träd som trillar omkull eller hus som rasar eller vad är det som händer egentligen? De här frågorna är inte svåra. Det är bara det att de är liksom detaljer i saken. Och där gömmer sig någonting i sådana detaljer. Alltid. Och det är inom oss själva. Det är att vi tänker inte. Vi är obetänksamma. Vi är inte eftertänksamma. Vi bearbetar inte informationen i tillräcklig utsträckning. Vi bara kör liksom. Och det är inte så bra. Det är inte så bra helt enkelt. Jaha. Och ja, det gick inte igenom några satsningar i budgeten då på det här. Och vad ska man säga? Däremot breda satsningar på skattesänkningar till hushållen och de som har det tuffast. Det innefattar mer pengar i plånboken till hushållen, försöker då Damberg dra till på äkta politikerprosa. Och verkligheten är nu en gång den för en sån traljök och tönt som Micke Damberg. Att han sitter där han sitter helt enkelt. Och han kommer inte därifrån. Han kommer få zona för sitt. Och jag kommer inte att glömma ett tillfälle på Stockholms universitet på Socialdemokraternas kunskapsdagar under mina fina infiltrationsförsök av socialdemokratin, när Micke Damberg och ingen mindre än Anders Lindberg stod och skroderade om hur de skulle sätta dit någon för någonting. Ja, de skulle hitta något förr eller senare. Så dumt och glappa så in i helvete med käften. Hade de verkligen ingen annanstans och annan gång som de kunde prata sådär? Helt hjärndött alltså. Sådär. Och ja, nivån gör ju att man ibland undrar liksom hur lite kan de ens förstå? Eller hur mycket måste de förstå? Eller sådär. Damberg är en moralisk gigant alltså i svenska historien, helt säkert. Jaha. Och ja, det är ju lite tragiskt. Kanske ser man inte det här med Damberg nu. Då får det bli ännu mer tydligt. Det var ännu högre dieselpriser, ännu högre elpriser, ännu mindre ansjovis i hyllorna och så vidare och så vidare och så vidare. I all oändlighet tills dess att människor vaknar i en tillräcklig omfattning. Och tro mig, det har hänt stora grejer sista dygnen i den delen alltså. Det är många. Det är många. Till och med i fikarummen på sågverken i Norrland har det uppenbarligen växlat. Och där växlar det inte först alltså. Där är det envetet folk. De byter uppfattning lika ofta som de byter kalsonger, höll jag på att säga. Men det var väl kanske lite näsigt sagt. Men man skulle väl kunna tänka sig att de är bekväma i sin självuppfattning helt enkelt. Och ja, ordkarga typer så. Och det är bra att minnas också idag. Men det här kommer att bli fantastiskt. Storbritannien, den gamla kolonialväldesmakten, har nu slutit ett frihandelsavtal med den gamla kronkolonin Australien. Och det här är ju någonting som sker utanför EU då. Och det är naturligtvis någonting som förändrar, så att säga, optiken för jurisdiktionen.
skulle det kunna vara så här att det skulle kunna bygga på bilaterala avtal? Det skulle kunna vara så här, så som det gjorde då, till exempel under andra världskriget och så där. Sen blev ju andra världskriget och den handel som var då, den var ju liksom vad den var, med avseende på vilka som hade arrangerat vad och varför i det här. Och vilket som senare skulle leda fram till den här situationen med EU som, eller CIA-projektet EU då och så vidare, och de bakomliggande krafterna bakom då bröderna, eller det här och bröderna Dall och familjen Wallenberg och det här gamla vanliga gänget. Och det är ju lite sådär speciellt. Och det är ju så att alla tullar tas bort då på exportvaror med länderna emellan, och unga britter kommer kunna resa och arbeta i Australien upp till 3 år åt gången, och utbildade australier som advokater och revisorer kommer lättare att få arbetsvisum i Storbritannien. Och det senare där, det är ju kanske, vad ska man säga? Ja. Det är ju vad det är, va, i det, vad som kommer. Just då, vad ska man säga, ja, advokater och revisorer kanske inte är liksom, ja, inget, ja, det är kanske inga yrkesgrupper som så att säga går någon så här jätteljus framtid i möte, så. I alla fall inte med bagage från det gamla systemet, så. Det är som sagt, professorer i planekonomi fanns det rätt många alltså, innan Warszawapakten föll. Efteråt fanns det inte obetydligt färre av naturliga skäl. Ja, ni hajar det där också. Och ja, man kommer att ta den vägen, och Boris vet hur man spelar för att vinna. Det är bara så, helt enkelt. Jaha, och ja, korruption är ju liksom ett ganska så bärande tema nu i allt vi pratar om egentligen, så där, för det är ju det handlar om, alltså. Det är ju det som är grunden, den enskilda vinstmaximeringen här, och ibland så går det ju inte att hålla sig inom lagen om man ska maxa vinsten tillräckligt, det går ju inte, eller om girigheten är tillräckligt stor eller för stor eller sådär, då får man ju ta till andra metoder helt enkelt. Och ja, i svenska offentliga förvaltningen, eller även kallad Stockholmsbyråkratin, så är det ju ett rätt säreget klimat även ur internationella perspektiv, får man ju tillstå. Alltså det som den här spelexperten då, eller professorn där, när det gällde fotbollskorruption, sa då liksom att nu har de här jävla Stockholmsbyråkraterna, de har hållit på i 350 år alltså. Ja, och förpestat hela jorden alltså. Och vi har ju delat det här en massa gånger helt enkelt. Och ja, det är vad det är helt enkelt. Och det får vi acceptera, och det är vad vi har att utgå ifrån hela tiden. Och SL skickar ett bonus till då en underleverantör, och det här är väldigt konstigt. Och man kan väl säga någonstans att det är liksom symptomatiskt. Jag menar, då är den här vd:n för SL då, eller nu, han kommer från det här bolaget till exempel, och det är liksom ett paradexempel på hur det här går till, utan att det för den skull nödvändigtvis måste vara direkt lagstridigt. Men när det där har seglat runt mellan bolagen, olika bolag, ett antal gånger, och sen förr eller senare hamnar det då i ett skatteparadisbolag, och sen är det borta, så. Det finns finansiering, det finns räntekostnader och sådana grejer som täcker upp för de här kostnaderna, även om de är liksom rena chimärer. Det har man tänkt ut, alltså räknat ut, konstruerat på så vis för att kunna göra just det här. Och när man säger då i de här, SvD har, det är Svenska Dagbladet, alltså, SvD har också kunnat berätta att SLs egen bolagsjurist i ett utlåtande bedömde att bonusen till MTR innebar en något extensiv tillämpning av avtalsvillkor. Det är då man har en större förståelse för människor som brukar våld, alltså. Det är ju liksom, ja, vad ska man säga? Det är en dumma jävel liksom. Mm. Och det är ju som, ja, det är i alla fall så att Socialdemokraterna i Stockholm då vill att utbetalningen av bonusen ska granskas, och det är naturligtvis trevligt.
kan man ju tycka då. Men sanningen är ju också den att de har ju haft tid på sig, och den här historien då med 1932 års strukturer då, som den här Annika Billström fick på skallen av Mats Hult för. Det där, det uttalandet, alltså det tålde inte han att hon sa. Och 32 var det ju någonting som hände där, det var väl någonting med Ivar Kryger antar jag. Så vitt jag minns. Ja. Och en del deltagare i den lilla aktiviteten och skodde sig ju rätt så rejält då, organisationsmässigt alltså. Det var väl lite Stenbeck och det var väl lite Wallenberg ändå, eller först och främst Wallenberg. Och sen, men för att få det här liksom att lira så måste det vara lite Stenbeck, och så var det lite socialdemokrati, och så var det lite smått och gott då helt enkelt i de här sammanhangen. Och de här strukturerna, ja då kan man säga så här att de här 32, då slog Stockholms byråkratin ner ordentligt i Bopålverket då faktiskt. Och det kanske var bra om man minns nu vad som kommer. Och ja, det så att säga, man säger då att i de här sammanhangen med det här bolaget, så säger man så att trafiknämnden har redan fått informationen här både en och två gånger, och man anser då att den här frågan är utagerad och det är tydligt redovisat. Och ja, så att säga, vad är det för någonting egentligen när man säger så? Då menar de att det här är så etablerat alltså. Och så det är okej. Men det är ju faktiskt inte okej. Men som sagt, det är inte så lätt att ta tag i det här, eftersom hela systemet är konstruerat för att det ska vara så här. Det går liksom inte. Och de här grejerna som har statuerats då, som så ska vi säga, broms för att korruptionen ska expandera, det är ju rena kulisser också. De har ju ingen riktig effekt. Det här är ju gjort för att kunna plundra på det viset. Och ingenting annat. Jag menar, hon med en miljard för Engelska skolan där. Hur är det ens möjligt? Det kan man fråga sig. Det kan man verkligen fråga sig. Och vad är det för politiker som faktiskt upptäcker det här men inte gör någonting? Utan det är först när det här liksom börjar spridas på något vis. Och tack vare internet så har vi en rörelse av information på horisontalplan som vi aldrig haft förut. Och det är ju fantastiskt. Det är ju fantastiskt. Och de här gamla ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna, de befinner sig i en situation där de inte exakt ligger jättebra till längre. Så kan vi ju lugnt konstatera att det är i alla fall. Jaha, och vidare då, så brann Gävlebocken ner i natt då. Och det är ju lite sådär halvspeciellt får man nästan säga. Och den där bocken har ju brunnit några gånger då. Eller alla gånger i princip, utom fyra va. Och det där är lite latcho faktiskt, det får man tänka, för han följer, eller den bränderna följer någon form av mönster i tiden då sådär. Det verkar lite konstigt, och ja, jag vet inte, vi har ju skrivit så här överst då i ingressen, och det var ett konstigt signalvärde i det här, och det kan man ju faktiskt tycka. Han brann ju 16 förra gången då, nu har han varit gått loss då under ett antal år, om jag tolkar saken rätt här, och det är ju lite udda helt enkelt, och jag vet inte faktiskt, 17 klarar han sig, 18 klarar han sig, 19 klarar sig, 20 klarar han sig visst också då. Ja, men ja, den förra branden skedde den 26 november 2016, det var väl där, var det inte val då förresten, på tal om ingenting. Ja, det var ju konstigt. Det var ju konstigt. Ja. Och det var lite lacho. Helt enkelt. Och hur kan det här vara liksom egentligen? Och då kanske man ska titta andra ändan också då. 66 första. Som liten bodde jag faktiskt i Gävle också. Under ett antal år. Ja. På Herrgårdsallén i Gävle. Eller i Bomhus. Där vistades andra också kan man säga. Som var med vid den här 32-års historien.
till och med i Paris faktiskt. Med den kungliga kommissionen. Så märkligt. Så märkligt. Och på tal om Hugo Stenbeck så tror jag att han som advokat, han såg nog till att ha några papper själv också, så han slapp få kniven i ryggen. Tror ni inte det? Det tror jag. Det tror jag faktiskt. Speciellt. Anders Borg. Konstigt. Konstigt, konstigt. Eller inte. Eller inte. Det där får ni fan fundera på. Det är ju kul ju. Och ja, som sagt, Gävlebocken brann i natt, ja. Ser man på, ja. Han kollade i natt, Leander också noterade det här. Tydligen. Han kunde ju notera saker där om svenskar på ett bra sätt faktiskt. Och göra lite optik om man förstod läsaren i så mått då. Det gäller ju att tänka efter, som sagt. Ja. Inte bara springa direkt utan att reagera. Ja. Och sen när man har reagerat måste man agera i tanken också. Leda det här vidare hela tiden. Och 2005 var liksom ett sånt här riktigt skojår. Och ja, en tomtom peppargagsgubbe skjuter eldpilar på bocken så den brinner ner. Vet, en annan gång låg de på Gävle vapen där och sköt med armborst och tvärs över gavlån och bort över torget. Det var ju lite dramatiskt faktiskt det där. Ja, det var ju lite sådär tider. Helt enkelt. Och, ja. Men som sagt, det kanske fanns en djupare mening i det här. Ett djupare signalvärde, en djupare tanke bakom de här grejerna. Det ska man nog inte underskatta. Det var inte sådär jävla långt ifrån torget i Gävle ut i Bomhus, som vi säger som så. Då. Ja. Och så får man väl börja tänka vad fan den här jävla Hugo Stenbeck har med någonting att göra och så vidare. Men så är det i alla fall. Helt säkert, han hade mer att göra. Och ja, det verkar ju nästan lustigt om det här med bocken och tiden och de här grejerna och vilka år brinner inte ner den här egentligen och varför är det så liksom? Det verkar ju konstigt. Ja. Det är ju lite sådär. Den kanske går att spela på också. Ja. Ja, ja. Så ja. Ja, där kan man ju tvätta pengar då. Ja. Så kan det vara. Ja, ja. På tal om tider som dessa i jul nu alltså. Ja, ja. Hur kommer man åt banksystemet i Sverige, månntro, kan man ju ställa sig en fråga. Ja, det kan man ju verkligen ställa sig en fråga om. Ryssland strävar i alla fall efter att få Afghanistan återanslutet till det globala betalningssystemet SWIFT, sa den ryska särskilda presidentens representant för Afghanistan, Samir Kabulov. Och det kan man ju tycka är lite speciellt med hänsyn taget i den gångna veckan då med hur det här med SWIFT och ryssar tycks relatera till varann helt enkelt. Men om nu ryssarna ska bli utslängda från SWIFT då på grund av det här invasionshotet i Ukraina eller vad det nu är för någonting. Flavor of the day alltså. Vad är dagens smak? Så. Ja, vi försöker uppnå detta eftersom den här situationen skapar problem för USA självt, för den verkställande makten. Och ja, jag vet inte vad man ska säga med det där. Jag vet inte om någon har sagt just det där med den verkställande makten tidigare faktiskt, angående USA och ja, underrättelsetjänsterna och ja, utrikesdepartementet och de här grejerna. Ja, men nu är i alla fall ryssarna börjar kalla det för den verkställande makten. Ja, så där. Det är ju lite konstigt, men ändå i alla fall. Som inte direkt kan ge hjälp till det afghanska folket förbi talibanerna eftersom SWIFT är inaktiverat. Du måste använda SWIFT. Ja, det är möjligt att utveckla någon form av övervakningsmekanismer var dessa medel kommer att gå, sa Kabulov. Och då kunde inte vi låta bli att flika in lite grann, så är det så tokigt att man inte kom på det tidigare helt enkelt. Vad dumt alltså. Hur har man kunnat undvika allt det här ju? Det hade man kunnat gjort då om man hade kommit på det tidigare. Men det gjorde man ju inte det. Det var ju nu de kom på att man kunde göra det. Ja, som sagt, det går ju att skriva saker på olika sätt.
Efter att talibanerna tog makten i Kabul i mitten av augusti frös västerländska banker då afghanska och givarmedel till ett värde av miljarder dollar för att neka den talibanledda administrationen dessa tillgångar. Dessutom stängdes afghanska banker tillfälligt av från betalningssystemet SWIFT. Ja, det här är ju speciellt alltså. Ja, det är ju bankerna bara som har tillgång till SWIFT och IBAN i de här sammanhangen. Så det bör ju kanske lite, en lite väl tydlig förstärkning kan vi uttrycka det som i alla fall, i den meningen. Ja, och vad ska man säga, hur kommer man åt Sverige då egentligen i det här? Ja, vad sa Robert O'Brien? Det kan vara en väg i det här. Det kan det vara. Men ja, det är ju det här med våra grundlagar liksom. Ja, det är till och med en ordningsföljd på när kungligheten ska träda till och så vidare. På tal om republikanska föreningen. Ja, i Israel har den djupa staten. Och man kan väl säga så här att meningen med den republikanska föreningen, till rådande grundlagar, jag vet inte fan, alltså det där, det vet jag inte om jag, det blev nästan lite dumt va? Jag tror faktiskt det, ja. Jaha, i Israel har den djupa staten alltid bestämt, sa ju Benjamin Netanyahu, det kommer vi ihåg. Alltså det har ju aldrig varit någon annan som bestämt, och det är ju sant naturligtvis. Och i det sammanhanget så, just det här med kungar och sådana grejer, så delade jag en gammal artikel från 2011 då, med att när arvprinsen då, alltså kungens pappa, han störtade ju då. Och vad ska man säga, 1947 där. Och då var inte Bosch-affären klar alltså. Den var klar 53. Sådär. Ja. Det var ju konstigt. Samma år som Stalin dog och kalla kriget tog fart. Ja, en gemensam nämnare har ju de tre i alla fall. Förutom då att Stalin hade ett hus i Stockholm under andra världskriget. Och det fanns mer gemensamma nämnare än det. Om vi säger som så då. Och i det här då finns det en till Bernadotte, Folke Bernadotte då. Det är faktiskt lite speciellt. Och sen finns ju då kungens mamma Sibylla med i det här också. Hon Sachsen-Coburg-Gotha alltså. Och sen var det där bröllopet var ju vida omskrivet av olika skäl och anledningar. Och jag har någon bok stående här bakom ryggen här om gamla tidningsurklipp. Och där finns ett tidningsurklipp just om det bröllopet, om det var särskilt lämpligt då med all den här nazistpompa och ståten då som omgärdade det här bröllopet. Och sen har vi haft det återkommande med Silvias farsa där, alltså ariseringsprocessen. Ja, det verkar ju konstigt det här alltså. Ja. Men det kan ju vara så att det har varit tankar på olika håll, och det kan ju till och med vara så att någon har uppmuntrat familjen Bernadotte att bete sig lite mera, och ja, det kan vara lite olika varianter så här. Och men det var ju otur att han dog då, och ja, de hade ju glömt att lossa något roder där då på flygplanet, så det gick rakt ner i marken sen och alla dog. Ja, det här tror jag vi ska fundera lite på, för det här måste nog tas upp lite mer faktiskt. För det är nog, vi kommer att hitta ganska bekanta figurer i omgivningen att det är det här hela tiden. Så är det också. Och eftersom man har då i jul, då ska man ha till exempel det här med hållagsbusiness och homoliger och så. Varför gör man det nu just? Ja, det handlar om optiken, det handlar om folkbildning, det handlar om människor att se och förstå. Kan det här tv-serien som kommer nu i jul här, kan den ha någon sån pedagogisk tanke bakom sig? Alltså? Kan det vara så? Eller är det den djupa staten som ska dölja sina spår ännu mer? Ja, i så fall så hade det inte varit lättare att köra mera mello och sådana här grejer.
Men om du till och med På spåret har Kajal Marcus och Carina Bergfeldt och de blir sablade i ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedier för sin medverkan, sin bottenlösa okunskap och bristande bildning. Mm. Känns det inte som att någon har fingrarna i då här nu? Någon annan? Någon som vill något annat än det som har varit? Någon som vill förändra? Någon som har en tanke på hur det ska gå till? Vilka medel och metoder som ska användas? Känns det inte så lite? Jo, det känns så. Så är det faktiskt. Ja, det får vi minnas och ta till oss helt enkelt. Och den här Sibyllan av Sachsen-Coburg-Gotha då, hon hade ju släkt också. Så. Jag tänkte, hör vi aldrig någonting om. Faktiskt. Det är ju konstigt. Ja, men hon, alltså kungen måste väl ha en mormor och morfar till exempel. Det måste väl vara så, va? Ja, nu var han bara 8 månader när det här hände då 1947, så det får man ju tänka på också kanske, men inte ur det större perspektivet, då ska man nog inte glömma det istället. Det är märkligt hur tyst det där har passerat faktiskt. Men tro mig, det finns människor som håller reda på det där. Och de är inte gamla heller, de har tagit reda på det. Och undrar hur fan det här kommer sig. Och får de bara en enda pusselbit till, då jävlar, då händer det grejer. Då rasslar det många poletter, helt säkert. Det går liksom inte att snacka bort på det här viset. Som man plägar göra annars när man betalar ut en massa bonusar till underleverantör till SL och så vidare. Jaha, och det här med Zelensky och hans parti då i Ukraina. Vi har ju sagt det miljoner gånger tror jag. Snart att vi håller nog på att det här kommer att drabba Sverige genom Ukraina. Ganska så initialt så att säga. Och nu har det visat sig då att de här människorna i Zelenskys parti då, de har ju fått då $20,000 i månaden svart då. Det är lite speciellt alltså. Det är ju lite speciellt. I dollarvaluta alltså. Jaha. Men vad säger SEC om det? Så det är ju, ja, det är ju inte nödvändigtvis så att det här med att hålla på med, ska man klaga på Ericsson för man mutar över hela världen då och grejer och har sig. Men här har man uppenbarligen använt dollar då för att, ja, muta den lagstiftande församlingen. Det kan väl ändå inte vara så där jättetillåtet, va? Det kan man väl tänka sig, det är typiskt otillåtet. Och egentligen kan man ju säga att alla de här överföringarna som man kan upptäcka är dåliga. Så där. Men det är ju lite samma sak som det här med Swift. På det viset alltså. Det har ju aldrig upptäckts av någon anledning alltså. Ja, underrättelsetjänsten har tydligen inte spanat efter det av någon anledning. Det är konstigt. Att de inte har tittat på det där liksom. Kollat på de finansieringsflödena. Det måste ju vara jättelätt att se det här. Naturligtvis. Men ändå så har det passerat obemärkt förbi under radarn. Det är ju lite speciellt alltså. SEC kommer inte gilla det där egentligen och kan inte gilla det heller, för då tappar de allt befolkningsmässigt förtroende. Så är det bara. Ja, och det är ju intressant såklart. Och planeten är äntligen räddad. Sveriges egna utsläpp har minskat fantastiskt mycket då under pandemin alltså. Och ja, vad ska vi säga? Det här är ju inte ens pinsamt alltså. Och ja, vad ska vi alltså? Jaha, vad bra då. Då räddas hela jorden av det då, eller? Eller spelar det kanske nästan ingen roll alls? Och eftersom det inte spelar någon roll så där, då ja. Och en del länder verkar inte bry sig så in i helvete. Hur är det där egentligen? Nu är det med klimatfrågan. Nu är det ju så här också faktiskt. Och det kommer vi tillbaka till. Att det
går det inte att de här, och få de här människorna som har pantat in sin självbild hårt i en politisk fåra på det viset, att bara liksom vända så här i steget, det kommer inte fungera. Man måste konstruera någonting åt dem helt enkelt, som de kan ta det på vidare, så de inte tappar hela självbilden, för då blir det rörigt. Och ja, Greta gjorde ju en bra grej där alltså. Hon pratade helt enkelt om skogsvården, alltså hur ska vi hantera vår skog här i landet. Ja, vad är det här för någonting? Är det här rimligt att man beter sig på det här? Är det rimligt att man köper in och bara skövlar utomlands, och så köper våra skogsbolag in det här billigt också? Är det rimligt att man gör som IKEA? Är det här någonting som påverkar omvärlden? Är det här bra eller dåligt? Hålla på med de här avverkningarna och de skövlingarna man håller på med. Det gäller att få folk med på båten. Då kan man ju säga så här. Då kan ju de här människorna som kanske egentligen då tvivlar lite på det här med, ja, klimatet då. De ser att det kanske inte är så där jätte med IPCC och de här grejerna. Inte jättehundra i alla fall då. Så då kan man ju ge dem någonting annat att haka på. Då behöver de ju inte byta folla så att säga. I den meningen. Och det är naturligtvis viktigt att så att säga de inte behöver ha, ja, samma självbild som en bebis som föds liksom. Det vill säga ingen alls knappt. Mm. Och det är liksom en pedagogisk metod som måste användas i det här läget. Det går inte annars. Det är liksom inte bara... Det kommer bli tillräckligt mycket blöta fläckar på marken av folk som har bara smält ihop. Alltså. Det går, man ska inte uppmuntra om man kan undvika det. Alltså. Så, ja. Det här är, ja, som det är, helt enkelt. Jaha, och det i själen arma som inget förstår måste ändå hållas stående för att inte tappa förståendet eller förståndet helt. Och det blir som sagt lite rörigt annars. Så då kan man säga så här att ovaccinerade patienter är i majoritet på IVA just nu. Ja, det är så alltså. Jaha, men de kanske åkte in av en annan anledning än covid. Eller? Ja, så. Men som sagt, de här som inte har börjat ana och börja röra sig, ja, de måste ju stå upp, annars blir de blöta fläckar bara. Man måste hålla det här stående, man kan inte vända på det här på en gång. Det kommer som sagt bli rätt så stora bondeoffer ändå i det här. Det är inte lätt alltså, och vi fyller en jätteviktig roll i den meningen och sammanhanget. Och det måste vi faktiskt ta på allvar nu. Och ni gör det på ett väldigt bra sätt också. Vi har ju inte samma klimat här som i Brasilien. Det vet vi ju allihopa. Och vad ska vi säga? Det går inte att liksom hota med befolkningens fysiska vedergällningar här. Det kommer liksom inte gå hem helt enkelt. Det är liksom... Ja. Eller statsministern sa det liksom... Eller, Magdalena sa så här, nej, men vi kommer outa, eller vi kommer ge namn och adress på alla som har, så kan man inte göra, nej. Alla hade tyckt det var jävla onödigt gjort liksom, utan det här borde väl hanteras av rättsinstanser och så vidare. Så där. Men det är ju lite annorlunda. Så vi har lite annat sinnelag helt enkelt. Men nu inför man alltså en ny visselblåsarlag i Sverige, och det kan man ju säga är ungefär motsvarande då dimension på det här. Men det är ju så att säga, blir ju rätt så klar uppmuntran då att till att ta det här steget, att ja, kliv på nu här, för blir ni kvar, ja, då blir ni ju kvar alltså. De som har något att säga, säg det nu alltså, så vi inte kommer fram i efterhand och konstaterar att du borde kunna säga det här tidigare. Nu är det ingen idé för dem att stå mesa och hoppas på att det här ska återgå till det gamla, för det kommer det inte att göra. Det är bara så helt enkelt. Det är bara så. Och i USA har vi då den här situationen att det ska saneras på båda sidor staketet. Det ska saneras demokrater. Och det ska också saneras republikaner. Och det ska visas vilka som egentligen har spelat dubbelt i den meningen. Det är någonting som måste till också i det här. Och vi kommer ju, har ju kommit långt i det här.
ja, det blir som sagt en jul att minnas. Alla gånger. Jaha. Och den här visselblåsarlagen, den införs idag då. Och det är ju lite poppigt sådär. Och vem vet. Det går ju att läcka här också. Precis som det gör i USA när det gäller Edward Snowden och såna här grejer. Mm. De straffrättsliga påföljderna, nej. De kommer gå att hantera i det sammanhanget. Faktiskt. Jaha, och det är väl ingen som i det här läget tror på allvar att den djupa staten skulle hålla på och köra processer mot någon som blåste visslan nu alltså. Det är liksom inte det klimatet längre i alla fall. Det vore sällsynt enfaldigt att tro på det. En av mina gamla favoriter, Per Gudmundsson, ett riktigt jävla stolpskott. Det är en av de värre då. Och han vill gärna prata om det här med islam och det är så fruktansvärt och det är det ena. Men han, vem det är som ligger bakom det här jävla skiten med sunnisekteristisk extremism då, sådär. Vem det är som finansierar, varför har man inte tagit de här tidigare? Och då har man ju liksom, på så vis är det ju rätt så tacksamt. Man kan alltid köpa olja för pengarna eller motsvarande då och ta det den vägen då. Och sen får Saudi finansiera, kan det vara så? Kanske på så de hade tänkt. Ja, så fanns det inte till och med någon sån här grej som hette Oil for Arms då. Men det fanns det, va? Var inte det Bandar bin Sultan och Margaret Thatcher där 85? Och det var BAE också, va? Så köpte in oljan då för $1 fatet. Och då fick saudierna vapen. Mm. Och de kunde inte sälja dem svart sen då, eller på andrahandsmarknaden och såna grejer. Nej. Ja. Som sagt, det är vad det är. Jaha, och klimatkrisen hänger samman med rasismen, kommer då i Aftonbladet. Och det är faktiskt en sån artikel som vi just pratade om, Greta, då, när det gäller det här med att skapa en väg ur det här. Och ja, man gör nu alltså i det här sammanhanget precis så, vad Greta gjorde i Sundsvall, det här med skogsvården. Man såg till att den här klimatrörelsen faktiskt har något faktiskt problem att fokusera på. Men här är det till och med liksom ännu mer smakfullt, för det här är ju liksom ett bättre exempel, det här med rasismen. Alltså då skriver man så här i Aftonbladet: dagens världsordning må vara mer komplicerad än den var för 100 år sedan. Alltså, men den har sitt ursprung i och bär fortfarande på stora likheter med den koloniala världsordning som rådde då. Jag vet inte om jag har nämnt just det här vid något enstaka tillfälle kanske. Ja, fler gånger än vad någon av er kan räkna. För det är så många gånger så det, ja, kan inte jag heller räkna, helt enkelt. Ja, ja, men det är ju bra att vi kommer att enas kring det då, då. Och alltså tillsammans Fridays for Future, alltså Gretas, det där gänget då, ja, de kör ihop med Black Lives Matter, då kommer man ju så att säga homogenisera det här. Och efterhand som de här åker fast då för Black Lives Matter och så vidare då, i den delen åker fast för samröret med George Soros och så vidare, då kommer ju naturligtvis de här hålla fast vid det här, att det är ju den här jävla kolonialväldes historien som är problemet här alltså. Och det är ju liksom kärnan till den djupa staten, och det har vi också möjligtvis gått igenom i något enstaka tillfälle eller så, typ varje mys eller ja, och alla föreläsningar och sådär, men ja, i alla fall då, det är ju bra ju. Och ja, Black Lives Matter och Fridays for Future, de liksom ensar upp det här, nu kan de enas mot den här koloniala världsordningen helt plötsligt. Och då kan man ju säga så här, när vi har kommit hit i det här, ja, hur är det då egentligen med Greta och hennes tillkomst och uppkomst, vad hon gjorde, när låg det tiden där? Mm. Man kan nästan säga att det måste ha varit hårt stacklat på Arsenalsgatan 8C. Det finns ingen möjlighet att det här är något annat. Inte en chans.
Det är bara så. Och tro mig, de har haft ögonen på det här landet. Oj, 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 oj. Länge, länge, länge. Inte bara julbockar. Som ger signaler. Faktiskt. Mm. Och jaha. Det är så att Kina blir lite kritiserade kan man säga då för olika saker. Och nu har man ju då från amerikansk sida valt att svartlista ett antal kinesiska företag och man så att säga, hävdar då att man håller på med befolkningsmässig kontroll då genom biokemiska komponenter som man stoppar i till exempel födoämnen eller dricksvatten eller och så vidare. Mm. Men vänta nu, finns inte den där djupa staten i Kina? Jo, det fanns ju det, ja. De har ju samma problem, alltså. Mm. Det är ingen risk att det finns några svenska firmor som är. Men här har vi ju inte ens det problemet. De gör ju inte så med födoämnena. Vi är ju faktiskt där, därför vi är så upplyst och medveten befolkning. Eller hur? Så hade de hållit på så, då, oj, då hade det varit illa, alltså. Mm. Kan man tänka sig så här, då? Och nu ska jag säga något som är lite udda så här. Den här frekvensökningen. Vi går från 5G till 7G eller 19G eller lalala, liksom dimensionerna. Vad sägs om att man tar bort en massa saker som gör att hjärnan inte fungerar så bra i det här. Mm. Och på så vis får man faktiskt en liksom en högre intellektuell prestanda helt enkelt. Kan det vara så jävligt att man kan göra så? Men det kanske kan vara det. Det kanske kan vara det. Alltså. Mm. Och då kan man säga så här också. Men vem kan det då vara som ligger bakom de här idéerna och uppkomsten av de här prylarna? Kan det vara så att man, ungefär som man kanaliserar ihop då Fridays for Future och Black Lives Matter nu och där har det ju varit koll uppenbarligen, det har det varit. Man har låtit det här spela, helt säkert. Och sen hamnar man här då. Kanske det är så med de här energier och dimensioner och så. Skulle kunna vara det. Skulle kunna vara det. Faktiskt. Jaha. Och sen har vi vårt eget slags under livsporslin här, Bydén, inte Biden, men Bydén i alla fall då. Och han tycker naturligtvis på ett prideigt sätt då att USA bör öka närvaro i Europa om läget blir värre. Och jag vet inte riktigt om bilden med Jens Stoltenberg är liksom på skoj eller vad menar man i det här alltså. Ja. Mm. Det där är som det är nu alltså. Och ledningsregimentet är ju kränkta så de åkte hem helt enkelt. Mm. Har inte de någon sån här massa tekniska funktioner så där i förhållande till samhället i övrigt? Jag menar om de ska hålla på med signalspaning och allt sånt där, då måste de väl ha lite resurser i den änden. Annars ser det ju inte dugg trovärdigt ut. Så någonting har de väl att göra. Fast nu kan de inte göra för de har ingen folk som gör någonting. Sådär. Mm. Inte det konstigt? Just nu också, till jul. Ja, vem vet? Vem vet? Det är speciellt. Och om läget blir värre, ja, vadå värre? Är det den rysk-ukrainska konflikten som blir värre alltså? Ja, men i Ukraina har de väl problem med betalningarna till parlamentsledamöterna? Eller? Borde inte USA tänka mer på det kanske först och främst nu? Om, jag menar, vad är det för någon partner att hålla på och diskutera saker med om de låter, om det mutas på det där viset? Jag menar, då vet man ju inte ens vilken part som, om det är en amerikansk part till exempel, vad gör de här egentligen? Så blir inte det här lite konstigt då kanske, om man ser det ur den händelsen, eller perspektivet av den händelsen då alltså? Mm, det är väl lite konstigt. Så kan man nog inte ha det. Så någonting blir fel här helt enkelt. Någonting blir riktigt jävla kardinalfel här. Det är världens motsägelse i det här. Jaha, var ju tråkig historia det där. Ja, en
annan grej som är en tråkig historia, och vi kan väl återkomma till den här vår gamla kända bild som Johanna så förtjänstfullt har gjort med Globen där och då Recep Tayyip Erdogan och Vladimir Putin, Donald Trump och Xi Jinping. Ja. Sverige ökar finansieringen för då kurderna YPG då till 376 miljoner dollar alltså. Det är några miljarder alltså. Jaha. Ja, men det är klart han måste glädja Erdogan det här. Han blir ju jätteglad. Det måste han ju bli. Faktiskt. Mm. Och vet man inte det här? Förstår man inte det? Men vi tar den smällen här i Sverige då. För att stödja det där kurdgänget där nere. Ja. Vad intressant. Väldigt intressant. Mm. Vad är det här för något egentligen? Är det en veckaklocka kanske? Är det optiken? Viftas det med röda skinken framför näsan på den svenska befolkningen just nu? Ja. Det är lite som Ferdinand på julafton nästan, va? Mm. Det är lite speciellt. Helt enkelt. Och ja, en och annan kickback naturligtvis. Det är väl aldrig så att det är Sida som förmedlar de här dumheterna. Hedliga Sida skulle ju aldrig göra så. Nej. Nej, men det är vi överens om. Det skulle de aldrig göra. Jaha. Och ja, vad ska vi säga? Någon tycker väl det här med att i Göteborgsposten tyckte man så här då nu, och om man nu ska, är det bra det här med vaxpass och så vidare? Och då kan man ju säga då så här, ett exempel som någon tog, som skrev en artikel här, och jag kommer inte ihåg hon heter bara för det, men hon heter, nej det kommer jag inte ihåg, jag måste slå upp den här. Ja, en frisk 35-årig icke-rökande normalviktig kvinna som aldrig söker sjukvård. Vill inte vaccinera sig, hon har låg risk för att få en svår covid-19-infektion tack vare sunda livsstilsval. Hon vill gå på en konsert men får inte lov att komma in eftersom hon inte är vaccinerad. En överviktig, rökande och fysiskt inaktiv 55-årig man vill gå på samma konsert. Han intar dagligen läkemedel mot livssjukdomar som, det skulle vara livsstilssjukdomar kanske, men okej, livssjukdomar som subventioneras av staten. Han har inte en tanke på att börja motionera, gå ner i vikt eller sluta röka. Han har till en följd av sitt leverne en förhöjd risk för sjukvårdskrävande covid-19-infektion och död. Men får lov att gå på konserten då han är vaccinerad. Är det här rimligt? Och det är ju inte särskilt roligt när de här grejerna ska ske så här öppet. Det är ju liksom... Ja, men... Det är ju uppenbart vad svaret är på det här. Alltså, det är liksom... Ja... Är det här rimligt? Och svaret är ju givet alltså. Nej, det är inte rimligt. Mm. Men ja, vad ska vi säga? Det blir nog några spänn till på alla möjliga priser vad det lider här. Och så måste det bli. Så måste det bli. Och som sagt, det svenska banksystemet är vad det är. Och som sagt, världens första riksbank, centralbank, ja, finns i Sverige. Mm. Och ni kan titta på den, jag kan slå upp den här Johan Palmstruch faktiskt. Och titta på vem som finansierade de här krigen som Gustav II Adolf höll på med. Det kan ju vara värt att komma ihåg det. Det var Palmstruchs farsa alltså. Bland annat. En slump? Nej, det tror jag inte. Göteborgs grundande. Gustav II Adolf. Ja. Mm. Ostindiska kompanier, Göteborg, finns en segelbåt, kommer ni ihåg den, opiumkrig och så vidare i allt det här. Trevligt, trevligt alltså, helt enkelt. Ja. Jaha, det är lite speciellt med det här med kungahuset och prins Daniel lovordar Tegnell och med då det ursvenska uttrycket ett tålamod unheard of.
Och nu kommer ju han från Ockelbo eller vad det är sådär, så den får man kanske inte kritisera för hårt för den sakens skull. Men lite grann känns det som att det är liksom lite tack och avskedsföreställning i det här, över det här, och därför vi publicerade det här med då kungens pappa och den här flygolyckan och kring det här. Det är väl så att den här historien bakom det här kungahuset kommer väl att komma upp i ljuset av verkligheten, och det är väl sånt som händer på tv i jul också som pekar på att det faktiskt kommer att bli så här nu. Och det är möjligt så vi så att vi kanske inte kan ha just ett kungahus i det här, eller monarki uttaget, för att kunna ha ett rättssystem av någon form av modernt snitt. Och man kan ju också tänka sig så här att jävla märklig historia det där alltså. Men jag har alltså en monarki i FN. Borde inte ett sånt samfund sträva efter att ha liksom internationell rätt i botten? Och sen får man ha alltså geografiska, ja, regionala och lokala tillämpningar på det här. Verkar inte det här lite konstigt annars? Och de här gamla penningmonarkierna, de är ju lite speciella ur ett juridiskt perspektiv. Och det är till och med så speciellt så Robert O'Brien, som är nationell säkerhetsrådgivare, eller var det nationell säkerhetsrådgivare åt den amerikanske presidenten Trump, åkte till Sverige för att säga just det. Det kan ju vara så att det är någonting som betyder någonting, faktiskt. Och ja, som sagt, ett tålamod unheard of. Ja, sen i övrigt kan vi väl lämna det där lite grann. Så för Tegnell, han är ju också som han är. Det är ju liksom ingen moralisk stjärna. Han är väl kanske inte lika illa ute som Matti, men det är väl... Ja, som sagt, han har hållit på som han har hållit på, och han har fingrarna i läkemedelsindustrin, så det räcker och blir över. För länge sedan alltså. Redan från början skulle man kunna säga. Jaha, och vad ska man säga? Det här är ju fantastiskt. Det här med Libyen naturligtvis. Det börjar storma lite där, och ja, det är armerade individer som har då omringat premiärministerns kontor i Tripoli, och någonting kommer ju att hända i det här. Och när sonen Gaddafi, han kommer någonstans i det här, in i den här bilden igen, i ekvationen. Mm. Det är ju bara så. Och det kommer inte gå att göra någonting åt för någon, helt enkelt. Jaha, Myanmar, de tar bort dollarn som handelsvaluta. De. Jaha, och introducerar då kinesiska yuan som det officiella valutainstrumentet för handel då med Kina. Och det är ju lite originellt kanske. Det är ju lite originellt. Och vi tänker väl lite grann då på Karl Gerhard då. Man kan tänka lite så här att... Ja, sköna dollarns kyskhetsbälte har vi fått av Rosevälte, och när du faller då blir det här med fan lite guldregn över stan. Ja, så kan ju vara bra att tänka på nu faktiskt. Det verkar hända saker. Det verkar komma närmare. Det kryper på hela tiden. Ja, och det är ju kul så här i jul. Konkurrens inom psykvården, det är en genial idé såklart. Alltså, det eftersom man ja... Det är bra att man ska finnas konkurrerande psykvård. Det här ska inte, primärmålet ska inte vara att med den typen av verksamhet ska alltså inte vara att göra folk friska och sånt. Och hur ska det här gå till egentligen? Vem är det som ska välja vad här? Är det psyksjuka som ska välja vårdgivare också? Hur ska det här gå till egentligen? Det är ingen risk att det här... Och som så här, att... ja. I då det här, personalen flyr från barn- och ungdomspsyk i Mora, och de här ska konkurrensutsättas nu då. Jaha. Mm. Ja, det är klart att det är. Men då är ju det också så att då kommer ju den enskilda vinstmaximeringen in i bilden, och eftersom psykvården ska konkurrensutsättas så är den per automatik då också. Det är inte fler statliga instanser som ska till här nu, eller samhällsinstanser, nej, utan det är privata alltså. Ja.
Blir det inte något problem då om de har som målsättning att tjäna pengar? Ingen risk att de kanske, ja så att säga, gör lite som amerikanska fängelser helt enkelt. Man ser till att ha full beläggning. Ja, kan det vara så, ja. Och sen kan man faktiskt tänka, så kan man väl låsa in då folk på tid och evighet i det här då. De har, det är bara att sätta en diagnos på dem och sen är det bara låsa in dem då. I det här. Eller hur fan tänker de här egentligen? Är det inga risker med sånt där? Det borde man tänka på i det här läget. En del grejer det kanske inte är så lämpliga att ha liggande i händerna på enskilda vinstmaximering. Så det kanske till och med helt jävla värdelöst. Och kanske till och med de har fattat det. Och kanske det här bara är olika sätt att få människor att förstå att det här är ju fan inte så bra alltså. Men som sagt, vi har några varv runt granen att ta nu i jul och det vet ni ju ändå. Så det är ju bara att trafa på det helt enkelt. Men då får vi ju ingen ansjov, visst det är Jansson. Jag gillar Jansson alltså, så det är. Men ja, det kanske finns lite sådana där ansjovisar ändå då, till slut. Man vet ju inte. Och personalen flyr i alla fall det här. Och det är ju lite tråkigt. Men det måste vara så nu. Det är helt säkert också. Jaha, och nu är det snart jul. Och denna jul kommer bli konspirationsteorier till faktiska konspirationer i ljuset av verkligheten. Och ja, det är väl lite grann så här att med andra ord, här har vi forskare som i början av 2018 säger att vi tänker sätta horn på de här hästarna. Och så i slutet av 2019 visar sig en enhörning i Wuhan, konstaterade Chan enligt den brittiska tidningen The Telegraph. Alltså, och man konstaterar alltså från experthåll då att Wuhan-laboratoriet är covids mest troliga ursprung, skriver då alltså Aftonbladet nu. Och det är ju vad vi kan kalla en rätt monumental vattendelare i den här covidiotin. Sen lägger vi återigen inga virologiska aspekter på det här. Och vi kan väl säga att det verkar ju vara en influensaliknande historia och sånt där. Men det är alltså en statistiskt målsökande och masserad information som vi får som underlag här. Det är ju liksom inget annat. Och det här hade ju aldrig gått att göra utan medierna. Det är medierna som har gjort det här. Och det är naturligtvis en annan fråga då, men om mediernas roll är den rollen, ja, har de inget ansvar då i det här? Men är det okej liksom att vilseleda? Är det okej att oroa människor? Är det okej att ställa till den här ekonomiska skadan? Men det är ju en fråga som man så att säga måste säga primärt. Men egentligen så vet man ju att det är ju liksom skitsamma. För det är ju, hela grejen är gjord för att dölja den ekonomiska katastrof eller det valutafinansiella systemets sammanbrott. Och det i sin tur har inte ringa bäring på den här verksamheten 32 då. Som var det tillfälle alltså där Ivar Krygers imperium brakade samman. Ja, och sen var det den tyska banksystemets reformation och vem som gjorde det. Och sen var det guldmyntfoten. Ja. Och man visste att det här skulle bli skuldmättat hela tiden. Det här är inte så där jättesvårt nu som ni märker. Det är ganska så lätt när man börjar känna igen de här förloppen hela tiden. Och inte bara peka finger på detaljer så och glömmer resten. Det är bra med detaljerna, men om man inte ens ser någonting annat än en detalj, då ser man ju inte så mycket helt enkelt. Och ja, många har förlorat på det här. Det är så bara. Och har medierna ett ansvar? Svaret är ja. Det har de. Det finns ett moraliskt ansvar här. Och det moraliska ansvaret ska utkrävas. Så också. Det kommer inte att säga. Jag gjorde bara mitt jobb. Ja. Det gjorde de. De gjorde bara sitt jobb. Nazisterna också alltså. Och de hamnade ju till slut i Sydamerika också. Många av dem. Så var det också. Där de här andra företagen med naturresurserna och telekominfrastrukturen och kraftförsörjningen också hamnar. Ja. Det är konstigt. Det är så konstigt. Eller också är det inte ett jävla skit konstigt.
MSB går ut med extra varning om log 4J-hålet. Fler måste agera. Och det kan man ju tycka är lite sådär, ha. Ja, ja, det är liksom, det är sån kris alltså. Det är något, det är så liksom, det står och gungar ordentligt så här. Och det är klart att den djupa staten kommer ju försöka göra någonting. Eller vi kan säga så här. Händer det någonting, så det är helt säkert att den djupa staten kommer på skulden för det. Oavsett vem som ligger bakom förloppet, så är det den djupa staten som kommer på skulden. Det är helt säkert i det här. Och det kommer se ut som det är de också. Det är också helt säkert. Man vet precis vad man håller på med i det här läget. Och ja, vem vet, det kanske är... Det skulle vara snyggt alltså, om till exempel den här historien med rättsrötsskandalerna och Haijby-affären. Den sänds, så sänds inga andra TV-program. Och sen kommer det, ja, annan information helt enkelt också samtidigt. Ja. Skulle vara en kul grej. Ja, och kanske, vem vet? Finns det någon form av krigstillstånd? Man tänker då på krigstillstånd och sådär bakom en sån där grej som signalregimentet eller så. Finns det det? Mm. Måste man kanske kunna styra och kontrollera tv-sändningar då? Även om kaklingstornet ligger där det ligger och Sveriges Radio också. Kan det vara så man har tänkt också? Det vore väl konstigt. Kanske, man vet inte. Man vet inte, men vill jag få se, vill jag få se. Jaha, det är ju intressant som sagt. Och det är, ja, vi tog ju upp det där tidigare då med, lite elakt då skrev vi då gick det bra med namninsamlingen, alltså kör en demo på en gång vet jag. Ja, och det att med, i anledning då att JO inte utredde de här klagomålen, men han fick ju löneförhöjning sen då, så dagen efter då. Och det var ju lite kul, sådär. Men man kan ju säga så här, när det är liksom mindre än ett dygn emellan, eller det är storleksordningen ett dygn då. Men är inte det konstigt? Är inte det liksom provokativt i överkant? Bör man inte misstänka då liksom att det här, alltså det kan ju inte vara det opinionsbildningsmässigt mest fördelaktiga tillfället liksom att gå ut med en sån grej. Det är ju liksom inte ens, om man frågar de här tre, vill ni ha, vi har just avslagit de här 10 000 där och det är världens väsen på folk då. Mm. Ska vi gå ut med att ni har fått löneförhöjning nu? Vad svarar de då? Man kan ju säga så här helt garanterat att ja, de skulle inte ens ta emot den där löneförhöjningen, för så mycket pengar var det ju inte. Det är ju 1500 spänn efter skatt eller något sånt där då. Mm. Vad säger det här för något egentligen? Vad är det som pågår? Är det världens mest oskickliga opinionsbildningsstrateger som jobbar på myndigheterna här? Men det har de ju inte varit förut. Man kan ju säga att de har ju lyckats leda befolkningen hit dit vi är idag alltså. Till hit alltså, ja. Det är vi ju av en anledning så. Mm. Men helt plötsligt så fattar de ingenting om någonting. Från en dag till en annan. Eller hur? Så måste det ju vara liksom. Ja, det måste vara så. Och Kalix kommun, den har ju körts på här nu då. Och har drabbats av en IT-attack. Och det är stor kris alltså. Och fruktansvärt allting. Och ja, så här alltså. Kalix kommun har drabbats av en IT-attack och har begärt på en lösensumma. Attacken har slagit ut stora delar av Kalix kommuns IT-system, vilket får stora konsekvenser för kommunen. Ja, det är det här som vi har fruktat mest. Inte att tanks ska komma. Stridsvagnar heter det för det första. Ja, om man nu menar de här tyngre varianterna. Och annars heter det väl då
pansarfordon eller pansarskyttefordon eller ja, möjligtvis lätt stridsvagn. Men nu kan vi inte gräva ner oss lite. Ja, inte att tanks ska komma i alla fall och invadera, säger den militära tjänaren Maria Henriksson, kommundirektör i Kalix. Ja, det fanns ju en Kalixlinje en gång i tiden och tycker vad fan borde inte hon... Ja, men det där är ju liksom... Ja, ni hör ju. Ja, vid 02-tiden under natten mot torsdagen upptäcktes den allvarliga driftstörningen som slagit mot Kalix kommuns IT-system. Ja, vid en presskonferens klockan 16.30 på torsdagen bekräftar Kalix kommun att det handlar om en ransomware-attack. Kommunen har begärts på en lösensumma. Vad innebär den här... Ja, det innebär att det här kan bli långvarigt då. Och det finns väl en massa sådana här grejer i Kalix som kanske måste hållas nedstängda en stund här. Så kan man ju tänka sig att det är också då när man ser det här direkt. Och det är ju förmodligen ganska så rimligt helt enkelt då. Ja, kommunledningen har jobbat intensivt under hela dagen för att främst säkerställa att hemtjänsten och hemsjukvården fungerar. Det är vackert så. Ja, det kommer inte åt digitala journaler, medicinlistor och så vidare. Där har vi de största bekymren, säger Maria Henriksson då igen. Och ja, vad ska vi säga? De anställda inom kommunen kan inte ta emot eller skicka mejl och kommunen kan inte betala fakturor. Bland det värsta som kan hända är det här. Alltså inför jul och ska även en tidig utbetalning ske av löner till kommunens 1900 anställda. Vi har löst det med att betala ut novemberlönen istället. Det kommer innebära 1000 löner som sedan måste rättas. Men ingen kommer att riskera att stå utan lön. Hon beskriver situationen som bland det värsta som kan hända kommunen alltså. Ja, det är ju inte så här. Det här är det som jag fruktar allra mest. Inte att tanken ska komma alltså. Och ja, kommunen har anlitat experthjälp. Vi vågar inte använda datorerna alltså. Ja, Maria Henriksson menar att kommunen under pandemin ändå förberett sig för den här typen av scenarier och därför har viss beredskap. Och nu kommer det alltså. Talsträck. Papper och pennor. Jag kom back. Ja, men vadå liksom? Ja, men då så. Då vet vi. Ja. Jaha, vad ska man säga? Nu börjar det bli tydligt det här alltså. Papper och penna, jag kommer back alltså. Ja. Det är ju lite sådär. Och lite speciellt faktiskt är det här. Och det kom igår då, det här med att, ja. Man säger då från rysk sida då att ett avslöjande, då tycker man att det är. Man avslöjar att tredje världskriget har faktiskt redan börjat. Och vi brukar ju säga det moderna kriget, så brukar vi beskriva de här tre delarna i det här. Och nu har det gått ännu längre med det här att sitta och glo på mys i andra länder och liksom ja, börja repetera vad vi säger då. Men en ny global konflikt bryter redan ut i cyberrymden, har en ledande rysk försvarstjänsteman hävdar och tillägger att Moskva hoppas kunna arbeta med USA för att minska riskerna som härrör från digitala skärmytslingar fram och tillbaka. Och Andrei Krutsky, en tjänsteman från utrikesministeriet då, som har till uppgift att övervaka landets internationella samarbete kring informationssäkerhet, talar på torsdag vid en akademisk konferens i ämnet Rysslands plats i dagens politiska värld. Han hävdar att cyberattacker har blivit så frekvent och allvarliga att de utgör en ny världskonflikt och gömd för allmänhetens ögon. Och vi har ju tjatat lite grann om de här, vad den stora delen av det moderna kriget är för något. Det är alltså informationshanteringen alltså. Det är det som är den stora grejen i det här. Och ja, ett krig äger rum mycket intensivt, varnar han i sitt tal i Moskva, statliga institut för internationella relationer. Så mycket som vi agerar så här är allt dolt. I själva verket sker fullskaliga fientligheter i cyberrymden. Och i allmänhet har media rätt att säga att detta redan är ett tredje världskrig. Vi vet bara inte omfattningen av skadan eller vem som kommer att förlora i slutändan. Eller vad världens konfiguration kommer att bli som ett resultat av det här. Och det är ju någonting som han måste säga i det här läget. Varför? Ja, av samma anledning som att Donald Trump måste låta Joe Biden vinna det här valet och fuska sig till vinsten. Av samma anledning. Det gäller att tvätta ur en massa saker. Annars så kommer det inte bli någon mer exponering alls i det här. De kommer krypa ihop som musslor alltså. Helt säkert, eller helt jävla säkert dessutom. Ja, och ja,
Det här kriget är alltså någonting som är pågående nu här och det kommer påverka vanliga amerikaner, hävdar vd för det företaget som upptäckte SolarWinds-hackningen och vem som gjorde den. Det är ju den det var då, men som sagt, vem som låg bakom där och puffa på och tvinga dem till det här, det är en annan sak. Om ni går in på bloggen då och så skriver ni då SolarWinds i sökrutan så kommer ni ju hitta, alltså det är bara vad det är det här. Så. Och ja, Krutsky betonade att Kreml var angeläget om att använda FNs struktur för att komma till internationella överenskommelser om digital krigföring återigen. Alltså det måste finnas en internationell översyn i det här under öppna transparenta former. Annars kommer det här snabbt att korrumpera sig igen alltså. Så, ja, och det är det kanske inte så många som är intresserade av egentligen då. Och han klagade också att USA och andra nationer hade blandats i Moskvas försök att göra saken till en prioritet. Och ja, som sagt, den djupa staten finns där den finns och utan att bli av med den i USA så blir de inte av med den i Ryssland och Kina helt enkelt. Det är bara så. Och vilka som inte vill att den verkställande handen ska bli så att säga, bojad. Ja, det vet vi vilka det är också då. Och det har att göra med telekominfrastruktur alltså. Jaha, i januari rapporterar han kommer att hållas en omfattande session av en särskild FN-kommission för utveckling av konventioner för cyberkrigföring. Och sådär ja, då måste vi ha en kontrollfunktion för det också. Ja, annars vet vi ju inte att det inte sker eller sker. Det går ju inte. Ja, sessionen var ett Moskva-understött initiativ, hävdade Krutsky, och tillade att han även här hade de försökt använda olika ursäkter för att minska Rysslands roll och införa villkor för att frustrera förhandlingsprocessen. Ja, det är ju som sagt tidigare år utförda USAs Joe Biden sanktioner mot Ryssland och hävdade att Kreml hade legat bakom de massiva hacket av de Texas-baserade SolarWinds-företaget som äventyrar systemen hos mer än 100 kommersiella företag runt om i världen. Såväl som 9 amerikanska statliga myndigheter. Moskva förnekade anklagelsen och sa att det är hög tid att få ordning på saker och ting på amerikansk mark, varifrån ständiga attacker mot kritisk infrastruktur i Ryssland uppstår. Mm. Nu börjar det snart bli den här tråkiga klartexten. Faktiskt, den leder inte till mycket utveckling alltså. Vi är nere på den nivån nu alltså. Även ur det här perspektivet alltså. I mars varnar de amerikanska cybersäkerhetsföretaget FireEye. Och då gör man så här. Då går man in på bloggen och så skriver man FireEye. Och då finns det... Ja, det är, jag vet inte hur många sidor det är. Det är ju liksom inte en artikel, 2, 3, 4. Det är jättemånga artiklar här också. Ja, och man hittar Clinton och man hittar hela skiten. Alltså, så det, ja. För att amerikaner kommer att utsättas för värre och värre cyberattacker i framtiden. Människor vet inte ens alla de saker de är beroende av. Helt plötsligt börjar försörjningskedjan störas. Vänta nu, håller inte den på nu? Och gör det. Störs inte den nu? Jo, men det gör det, ja, just det. Ja. Jaha, så kanske. Ja, försörjningskedjan börjar störas alltså, eftersom datorer inte fungerar, säger Kevin Mandia, företagets vd till Axios. Ja, vad ska vi säga? Jag hade ingen aning, vi fattade aldrig att det där skulle kunna hända. Överhuvudtaget. Jaha, trist historia. Och Ygeman, han tycker vi ska ha fingeravtryck och ansiktsigenkänning ska motverka illegal invandring. Och då måste han ha ett referensbibliotek då i de här sammanhangen. Det innebär att alla ska alltså ha det där. Men så bra. Så bra. Fint. Ja, inte ens Ygeman på sin Facebook-sida alltså. Det är till att ha halsband som man säger. Ja. Och bedrövligt nog så, ja. Media gör ju vad de gör nu i det här, ja, för att folk ska vakna egentligen då och liksom rycka upp sig, för fan det här är orimligt alltså. Så här kan vi inte ha. Men som sagt, vi har haft en fantastisk helg i de här sammanhangen, eller vecka ska jag säga så här. Det var inte bara helgen som var bra, utan det är rent så där utvecklingsmässigt, så det kommer ju liksom mycket mätpunkter som går igen, och när man ser då hur
informationen förändras över tid i förhållande till utvecklingen, ja, då vet man också var man är någonstans i det här. Då orienterar man sig efter det helt enkelt. Och SVT har spårat fisken Gävleborgs strömming blir fiskmjöl i Danmark. Och så ser vi tillbaka lite med Gävle där också. Det här är ju den här bönaböcklingen är väldigt berömd då och god också dessutom. Var den i alla fall, för den finns väl inte längre. Nu har vi sådana här stora dammsugare i Östersjön som suger upp all fisk. Men det är ju en del av problemet så att säga. Och det blir ett allt större problem naturligtvis. Men problemet är ju liksom att Östersjön dör. Och ligger väl på hjärt-lungräddning nu ungefär. Ja, och det beror på att det finns liksom ingen mineraltillförsel i det där systemet längre. Utan den är uppbunden i älvarna. Och deras regleringar. Det kanske man ska tänka på nu. Faktiskt. Jaha. Ja. Det är ju som det är. Och MSB utfärdar alltså ännu. Eller en varning i det här. Och ja, vad ska vi säga? Man kan sätta det i lite kontext då så här. Det är samtidigt då som MSB varnar för det här då. Att nu jävlar kommer varenda dator och paja och så vidare. Så här. Då kan man tänka sig så här. Det är ju konstigt. Ja visst. Och samtidigt som det här är då FBI, de har liksom plötsligt börjat hålla sig med utländska prostituerade alltså. Och dessutom är det de egna personalen som har ertappats med att nyttja de här då. Och det kan man ju faktiskt som svensk snittmänniska så kan jag räkna ut liksom att det där med hållhakar och de här grejerna. Är det liksom lämpligt det att sådana människor håller på med det? Det är ingen risk att man får dubbelspioner på halsen, nej. Det är ingen risk. Jag menar, har de lokaliserat en sån där, en typ som en underrättelsemänniska sådär. Och sen har de span på henne och så. Ja, så går den till glädjehus liksom. Ja, så praktiskt. Ja. Det verkar inte så där. Det är ju liksom nu det är lite nere på komedinivå här i de här sammanhangen. Det måste liksom nu måste man förstå att det här är ju jättekonstigt. Ja, det händer samtidigt och Biden han pressas i det här läget att stoppa kinesiska spioner. Men ska vi slå vad om att några av de här FBI flickorna då är faktiskt kineser? Dessutom, som av någon lustig anledning. Ja. Och Donald Trump han tvingas redovisa sina deklarationer. Ja. Och gråt och tandagnisslan har kämpat för att inte göra det. Ja. Och vad kan det där bero på? Jag menar, Nancy Pelosi hon har ju en redovisad förmögenhet på flera hundra miljoner dollar. Jag menar, hur har det gått till? Hon har ju haft en lön som inte... Det är ju inte... Nej, det där är konstigt. Hur ska de förklara det där? Hur har det gått till liksom alltihopa? Ja. Och skattemyndigheten tidigare. Innan historien med IRS och Louis Lerner. Var uppenbarligen kontrollerad. Det var det första man gjorde att rensa den. Mm. Det måste man komma ihåg nu. Den här gången kommer det inte bli samma behandling som det alltid har varit tidigare. Och det hände ingenting under Trumps presidentskap heller. Nej, varför gjorde det inte det då? Varför hände det ingenting? Fast man hade rensat skattemyndigheten. Nej, det var väl konstigt. Kan det ha varit tänkt så? Ja, skuldtaksomröstningen kommer i kongressen. Dagen efter julafton tror jag det var. Och så vidare med valfusk i massor av delstater som har flera räknade röster än möjliga röstande till exempel. Det är ju lagom bra kanske. Och ja... Ukraina-frågan är ju vad den är. Det är ju lite osnyggt det där med att betala lagstiftarna i Ukraina med dollar och så vidare. Och covid-19 ändrar ju tester vid årsskiftet då, och bara de som är vaxade kommer väl ha covid då kan man misstänka. Det står ju liksom för dörren så. Det är ju liksom vinstmaximeringsintresset som styr den delen då. De här andra mer fantasifulla varianterna de får nog stryka på foten. Det är, ja, åtminstone lite test. Det är bevisat en massa saker sådär. Och ja, vi använder ju då vår vanliga metod i det här, Kalle Blomqvist, för att titta efter på saker och så. Men inget är planerat någonsin, någon gång överhuvudtaget, och nu är det snart jul och det blir inte på Athanasiusvis den här gången faktiskt, med Nietzscheans trosbekännelse och såna grejer. Det är ju lite, och det kom vi in på igår alltså, med
det här med filikul, fadersonen och helig ande och den här heliga trefaldigheten och ja, att Gud var allt då och ja, Jesus var en del av skapelsen precis som alla andra människor och företeelser är. Det är ju liksom själva upplägget där på den här ja, så arianismen då, man ska. Och sen lustigt nog så fick du då vart det arier och sånt där också. Det var ju väldigt fint sådär. Då var det ingen risk att den delen av kristendomen skulle komma i dagen i alla fall. Så var väl helt säkert. Och det här med hokus pokus filiokus är ju då lite kul det där med filiok då. Det är ju liksom lite bra. Hokus pokus alltså. Mm. Och ja, det menar man alltså med då att den heliga anden inte utgår bara ifrån fadern utan även från sonen då. Alltså det är alltså han är Jesus är ett gudsväsen som sådant i sig själv. Och det är ju lite sådär. Ja, ska du ha någon massrörelse av kristendomen överhuvudtaget så tyckte man på den tiden att det var så det steget man måste ta. Eller rättare sagt, ska man ha något jävla kontrollverktyg av den där religionen så får man väl för fan se till att göra om den till någonting som är värt namnet åtminstone i den meningen. Man fick helt revidera de här evangelierna eller till och med ta bort en massa och de bildade sedan döda havsrullarna och så vidare. Men den här ändringen blev då den stora orsaken till den stora schismen 1054. På tal om MSB:s varningar då. Ja, men så. Och svar om fartygsbranden vid Vinga där engelska flottan sägs synas ibland då sådär. Eller siktas, säger man väl i visan då. Och det kan dröja ett år då. Och det kan man väl tycka är lite märkligt kanske. Men är det egentligen så märkligt då? Och den här informationsinnehållet i det här, det innehåller ju någonting i alla fall och det kanske tar tid att utreda exakt vad det här är för någonting eller utröna det skulle vi kunna säga. Och det är oklart vad som ligger bakom den omfattade branden på fartyget Almirante Stormi vid Vinga utanför Göteborg. Statens haverikommission har börjat utreda men utredningen väntas ta tid alltså. Vad utredarna kommer fram till är också hemligstämplat tills det att slutrapporten är klar, vilket kan dröja ett år. Inte ens polis eller åklagare får ta del av resultaten i förväg om inget dyker, om inte något som tyder på allvarligt brott upptäcks. Polisen har dock möjlighet att genomföra en egen utredning parallellt, men enligt åklagaren Jens von Reis då är det inte aktuellt eftersom inget pekar mot ett allvarligt brott. Han tror att slarv därför ligger bakom branden och man kan ju säga så här, det kan ju handla om landets säkerhet och då kan man ju säga att de här andra grejerna är lite mindre värda helt enkelt. De hamnar, och då får man säga så här, då gills det. Så är det också. Och just det här lilla, ja, den här lilla händelsen med att det tar ett år och sådana här grejer, det är alltså, vi ska inte förvänta oss det där är bråttom och det är någonting som är viktigt då i de här sammanhangen och ska göras, ja, noggrant helt enkelt. Och som sagt, vi har en idé om vad det kan vara och det tror jag faktiskt många av er har också. Vad det här är och det fyller i en massa hål i medvetandet hos människor om det lyckas vara så. Men helt säkert är att det här har ett större opinionsbildningssyfte än vad vi hittills, eller vad de många i alla fall, de flesta kanske, hittills har trott. Så. Jaha. Och Grinchen är grön och hårig, har en cynisk inställning till livet. Hen är en enstöring som ogillar folk som umgås och har det trevligt. Allra mest avskyr, hon är lite sådär svenska avundsjukan modell alltså. Allra mest avskyr hen den största högtiden av dem alla i den närliggande by Ho Valley borde det heta, men Hoville, ja i alla fall, Vemdalen. Nämligen julen. Boken berättar om hur Grinchen vill stjäla julen från byborna, det vill säga ta ifrån dem allt som är typiskt för julen och därigenom hindrar dem från att fira jul. Och det här är ju lite udda kan man väl säga. Smittotalen stiger och belastningen på vården har ökat den senaste tiden, säger därför socialminister Lena Hallengrinch S på en pressträff. Fler åtgärder behöver vidtas, säger Hallengrinch. Socialministern säger även att alla måste vara beredda på att ställa in sina julfiranden om de får symptom alltså. Och det kanske hjälper om man har vaccinationsbevis alltså. Så på restauranger, det kan bli aktuellt då. Och då blir faktiskt allting mycket bättre om man har vaccinationsbevisen. Man sprider inte smitta om man har vaccinationsbeviset. Nej, men precis. Och ja,
som sagt, vi behöver förbereda oss på en förvärrad situation alltså. Vi ser att läget försämras i pandemin, säger hon. Och ja, som sagt, socialministern var beredd att ställa in julfirandet. Ja, men det var väl bra. Det är väl lite så, kan vi säga. Jaha, när det gäller det här med Palmemordet då, att jämföra medlemsregister och andra exempelvis politiska register, det kräver faktiskt inga förhör va. Och då framgår det då naturligtvis att när ingenjören var skicklig tävlingsskytt med så kallat magnumfältskytte då, eller praktiskt skytte som specialitet då, en amerikansk tävlingsgren som växte fram på 1970-talet för att poliser och militärer skulle kunna öva inbrytningar i strid i bebyggelse under mer realistiska former. Och ja, han var medlem i flera skyttföreningar och ansvarig för vapen och ammunitionsinköpen, en av de här. Och då är det ju lite konstigt att man ändå fortsätter med samma metod, leta efter då den ensamma gärningsmannen i det här. Det kanske är så att det är den här skytteföreningen är någonting man ska titta på, ungefär som man, och kanske försöka koppla den till den här stay behind-historien. Och så vidare. För det är ju så med Petersson i det här att han har ju koll alltså. Det är alldeles säkert. Han vet vad han gör alltså. Och det är avslutat det här. Det behöver inte vara mer i polishänder alltså. För man får fan klart för sig att de här poliserna som har utrett det här. De har ju utrett det med ett syfte. Alltså en målsättning med utredningen. Det är så. Och det är ingen idé mer. Det är bara så. Och det behövs inte heller nu. Det kommer annat som fyller i det här, helt säkert. Och med all sannolikhet så finns det här tillräckligt av information i utredningsmaterialet redan. Så är det också. Och det här kommer att malas på, var så säker alltså. Jaha, och varför följde man inte det här spåret med honom då? Det här? Man hade vapnet i 6 år och provsköt inte. Kan det vara liksom en anledning att när de ville inte komma någonstans i utredningen, de visste att det där jävla vapnet kunde leda vidare till skytteföreningen. Men om man tittar på den jävla skytteföreningen och namnlistan där, det är ju liksom för de som är lite, det är ju inte så här idelbekanta, men det är ju jävla många namn som är bekanta i alla fall för de som är lite insatta. Så är det ju. Och jag menar, det är folk från FMV till jag vet inte vad. Och jag menar, det är väl inga problem för dem att trolla fram ett vapen liksom på materielverket, helvete. Jag menar, på Muske örlogsbas hade de ett vapenmuseum, ja, på 90-talet då. Fram till 90-talet, alltså, jag vet inte om de var kvar. Men, ja, det fanns ju många vapen som helst. Jag bara gå och hämta om man ville provskjuta på den tiden. Ja. Vilket då utnyttjades i tid och otid av alla möjliga figurer. Jaha. Och vad ska vi säga? Hillary Clinton. Ja, det är ju som det är här nu. Och alla varningsklockor ringer samtidigt nu här när hon börjar uttala sig här. Det här är inte så roligt längre. Och människor förstår, människor ser, människor tänker nu, det här är inte klokt liksom. Ska kärringen nu med hon med Hillary Clinton Foundation, när allting det här kommer upp, ska hon börja gläfsa så här också? Alltså det kan bara vara så att hon är lite pressad helt enkelt. Och ja, den före detta presidentkandidaten föreläser om konsten att överkomma motgångar. Men trots den slagkraftiga rubriken ser hon rätt motfälld ut när hon sitter i fåtöljen. Blicken flackar mellan manuset och kameran. Hon framstår som ett kidnappningsoffer som reciterar sin förövares krav på lösensumma. Mer som en sån alltså. En inflytelserik powerkvinna. Hos mig väcker klippet med Clinton samma känsla som den jag fick när jag som 10-åring råkar se min lärare gråta i klassrummet efter att alla elever har gått hem. En känsla av att vara på fel plats. Att ofrivilligt ha inkräktat på någon, något absolut privat. Ja, men så. Det är ju ingen som kan ta Hillary Clinton på allvar ens. Och det är ingen som kan ta de här ledande demokraterna alls på allvar nu. Det är som det är liksom. Jaha, och man har i SvD också då en porslinsmugg med himmelsblått hakkors då, någon som heter Maria Kyrsten som har skrivit det här. Och ja, visst,
Och hur de här symbolerna förhåller sig genom historien. Ni vet ju, vi håller på med den här Masea och bla bla bla, och att Hitler fick använda det här då. Ja, men det här börjar bli lite larvigt nu. Men visst, Investor bara råkar äga aktier i moderbolaget IG Farben som finansierar Adolf Hitler. Så därför så missar man helt att nazisterna använde samma logga alltså. Och Mannerheim, ja och så vidare. Vad fan ska man säga? Det var han som hade de här hakorsen på planen som han fick från Sverige då. Men hur blev det så här egentligen? Hur fan blev det så här? Ja, det var ju konstigt. Alltihopa. Märklig historia. Ja. Men det måste tänkas här i landet, det är så. Ja, vi har väl en hel del att ta i skulle man kunna säga utan att överdriva allt för mycket då. Och det är som sagt, det där är ju långt alltså. Och så att säga, vad är det här för någonting och vad har det i botten? Och kanske sitter det ihop med kungahuset i Sverige rent av. Kanske det sitter ihop med Black Lives Matter. Kanske det sitter ihop med de här ostindiska kompanierna. Och finns det några gemensamma nämnare som går igen som en röd tråd i allt det här? Eller är det inte så? Jag menar, man kan ju trockla det här åt det hållet och det hållet, det hållet och det hållet. Och runt den här bollen hur många gånger som helst då. Men vi kommer ändå tillbaka till samma sak. Vi kommer tillbaka till samma sak. Jaha. Och när en minister kräver svar om nätbedrägerier då. Det kan man ju, en finansmarknadsminister som heter Max Elger. Rätt så okänd typ. Alltså han öppnar på krav för bank-ID. Och då kan man ju kanske ställa den här frågan som vi tog upp häromdagen då. Är det verkligen lämpligt att det där ligger i händerna på enskilda vinstmaximeringsintressen? Självklart inte. Självklart inte. Alltså folkbokföring och sådana här, det ska väl inte ligga där. Men så, kom igen nu alltså. Nu, det kommer liksom slag i slag i slag i slag. Nu gäller det att åtminstone aktivera hjärnan så mycket som man orkar komma ihåg någonting en dag eller så alltså. Ja, men ni är naturligtvis bra, men ni märker ju att koncentrationsspannet har varit rätt kort på rätt många håll över tiden här nu. Och ja, på tal om tokigheter, den här fina Adam Schiff då, han har naturligtvis manipulerat texter då mellan Mark Meadows och Jim Jordan. Och det är väl nästan så dumt som man inte tror är möjligt. Men ja, han har väl ett sämre val helt enkelt att göra om man vill. Men det vill han inte. Av någon jävla anledning då, såklart. Och ja, Magdalena, hon bestämmer ju allting. Hon representerar Danmark nu istället när det gäller kärnkraften då. För de hade en utrikesminister som var sjuk då, eller statsministern var sjuk. Så det gjorde ju ingenting att Magdalena talade för Danmark också naturligtvis. Och ja, nu är hon ju inte kvar som IMF-hövding längre där på rådgivande organet. Men vad ska vi säga, det blir ju lite sådär halv... pinligt som man kanske skulle säga på danska då med det här, det får man nästan säga sådär och ja, då kommer vi naturligtvis till den här särbehandlingen då att man, de hårdare krav i Norge det är okej för norrmän att åka hit då till exempel och ja, men svenskar ska inte behöva göra bete sig på samma sätt i Norge som norrmännen gör. Nej. Vem fan är det som bestämmer här egentligen? Ja, det är ju inte Magdalena i alla fall. Men hon har sin lojalitet på någonstans i alla fall. Och ja, det lär ju vad det är. Och som sagt, de tidigare utredarna, de här stjärnorna som har lett de här utredningarna med sån framgång på mord på Olof Palme, och tycker naturligtvis att den här nya då, skytten här då, möjliga skytten, han ska förhöras. Det är ju knappast nödvändigt på det viset om man inte... ja. Har någon stark idé om att han är gärningsman eller ta upp den här utredningen på det viset. Och att de tycker det kan man ju säga. Så det är ju i alla fall ett kvitto på att det behöver man inte göra då. Eller? Det kommer bara ta tid. Ja. Så nej, det låter vi vara så länge tycker jag också. Det är nog bra. Eller det är bra, rättare sagt. Jaha. Och ja... Det är väl lite sådär, det här med covid är ju inte sådär jätteseriöst längre, alltså så. Det är det inte. Och Ericsson får kritik för klimatpåstående och det där är ju också en sån här grej som att nu börjar det verkligen bli väldigt, väldigt uppenbart och väldigt, väldigt larvigt. Men jag antar att man kan fira jul i lugn och ro
i det avseendet i vart fall. Angela Merkel, hon har naturligtvis sett till att USA inte har kunnat skänka vapen ohämmat till Ukraina då. Och det kan man ju faktiskt förstå att det var väl en bra grej också. Jaha. Jag vet inte, den svenska befolkningen gnäller på bidrag i övrigt då, och då får Saab Gripen order från FNV på 1,4, eller Saab får en Gripen order från FNV på 1,4 miljarder, och det är väl naturligtvis någonting som folk, ja, hur fan är det här, behöver vi den där skiten egentligen? Har inte de pengar som de klarar så snart? Eller? De där är ju en jävla succé var de än kommer ändå. Så det var, ja. Och som sagt, det här med vad beror allt det här på? Ja. Fed väntas kratta för den första räntehöjning 2022. Som sagt, vad beror allt det här på? Vad handlar det om? Det handlar om det valutafinansiella systemets roll för den geopolitiska utvecklingen. Ja. Det är inte svårare än så nu. Jaha. Man släppte några handlingar från JFK, och det var underrättelsetjänsterna som släppte det, och det förefaller ju lite dubiöst i så fall. Det här kan man nästan misstänka. Vad är det för någonting som släppte? Det vet ju inte vi, så vi ska inte säga det så kategoriskt, men ja, det finns ju information. Har de släppt den informationen nu då? Det är tveksamt. Det verkar konstigt. Det verkar konstigt. Helt enkelt. Jaha, IMF varnar, rekordhög global skuld ökar sårbarheten. Vi säger bara jasså, jaha, ja, det var en överraskning. Vi hade ingen aning helt enkelt. Det var faktiskt fantastiskt att det kom fram. Jag vet inte, det är ju liksom inte, det där behöver man inte utveckla. Jag är helt säker på att inte ni vill se mig sitta och gnöla onödigt länge. Det är långt ändå med det som vi ska hinna gå igenom utan att sitta och tjata om att det handlar om en ackumulerad räntekostnad. Så vi har tomman ha en gång får man ta det där på en mys ungefär. Sen får det räcka alltså. Det finns föreläsningar om det. Det finns korta klipp också. Så man slipper vara vilsen i tillvaron om man inte begriper det. Ja, kära vänner. Den här veckan går mot sitt slut alltså. Och vi går mot helgfirande i det här. Och som sagt, som alltid, det största av tack för det ni gör. Det är fantastiskt att vara med om det här. Det är roligt med alla RMS också. Och, men ni behöver inte skicka timslånga klipp, det räcker. Dygnet räcker inte, det är på långa vägar. Så om jag får kanske 50 sådana med timslånga klipp, då om dagen kanske så, 50 timmar då. Du hinner inte mer än jag gör så. Men det är fantastiskt. Det är så fantastiskt, det måste jag säga. Och ja, helt otroligt är det. Och händer inget annat i helgen så hörs vi på måndag. Och med det så får jag önska er en fantastisk och trevlig helg.